Följande inslag presenteras av Välkommen till Sibylla och god och nylagad mat. Dalblads, när du vill nå resultat. Stort grattis till segern. Tack så mycket. Hur känns det i kroppen nu? Nej, det känns hemskt. Det är jobbigt och stelt och trött och ont. Varför gör du detta? Nej, det är min sport liksom. Jag är ju duktig på det här och det är klart det hade varit bättre att vara duktig på 100 meter löpning kanske. Ett mindre lidande, men jag har tävlat i det här nu i 20 år så att, det är svårt att bryta den banan. Men det är ju väldigt skönt och kul när man går i mål och man är klar. Och nu är det ju väldigt roligt och sådär. Så är det ju med alla jobbiga konditionsidrotter, det är ju ett lidande. Berätta om loppet. Ja, simningen var okej. Okay. Jag var ganska defensiv i simningen. Hittade ett par bra fötter och var uppe i vattnet som fyra. Cykeln också var ganska defensiv i början. Men det ser ju benen kändes. Och kom i kapp täten kan man säga efter första varvet. Och så låg jag på bakom och observerade och i två varv. Sen sista varvet så kände jag att jag hade lite tryck i benen och tänkte att jag gör ett försök och trycka och lite grann. Så då gick jag om och så körde riktigt hårt sista milen och satte mycket tid också så jag fick en bra ledning ut på löpningen. Och sen var det bara försöka hålla det hela vägen och det är mycket vändpunkter så man ser var man ligger då. Så det var tacksamt. Vad är du för taktik idag? Nej, det var att komma lite bakifrån liksom, ha koll på loppet och sen försöka pacea bra så jag hade kraft över till löpningen. Jag genomförde den taktiken fullt ut faktiskt, så det var lyckat. Välkommen till Sibylla och god och nylagad mat. Dalblads, när du vill nå resultat.